One, two, ready, go. Ready, go. Ready, go. Bög alltså. Förlåt, jäveln är sur för hans pojkvän gjort slut. Hit med fotot, flat jävel, ska jag sug skiten ur han. Hörru, nej. Haha, hörru, här står jag och fattar inte dugg. Kom igen grabbar, sluta bråka. Kom och titta på min sjöjungfru med mig istället. Nej. Haha, du, nu är den allt trasig. Nu jävlar! Hörru nu ni era onanistsugna rackare, nu ska vi onanera för jag startar en onanistklubb nu idag. Fy så rart! Jajamän! Haha, ge mig balle på stört alltså. Ja, nej. Hörru, fis upp en brödskiva åt mig och låt mig sug på den en stund. Snälla, jag vill ha ballen nu! Håll hårt om staken så drar vi! Jätteschysst alltså! Ja, om du inte lyckas höra detta nummer som jag kan ramla upp nu på stört så kommer du inte kunna ringa mig sen för att numret är 073589 1012. Förstå?